Hej! Ida heter jag och är löparcoach från MyMovo. Nu ska du få 3 tips på hur du kan förbättra din löpteknik. Vi börjar med att bara hitta position, så ställ dig höftbrett isär. Dra bak armarna, pressa fram höften och lägg tyngden fram på foten. Härifrån ska vi aktivera baksidan genom att lägga till små, små hopp. Samma stolta position. Vill du utmana dig själv så börjar du kicka bak. De här 3 övningarna kan du med fördel lägga in i samband med ditt löppass.